hamna utanför. Växthuset och själva vinrackan är inne. Bra jobbat, Pernilla. Ja, jag vet. Du har lyssnat på något som jag har sagt. Jag silar ju lite, men en del lyssnar jag. Ja, men den är fin. Men ja. Det är lite annorlunda. Mm, det är vi. Du, ska vi gå in? Gärna. Du lyssnar på Trädgården med Pernilla Månsson-Kolt och John Taylor här i P4. Allting.